Roligt att vara här. Det har varit ganska mycket sexskämt redan, trots att vi bara precis har börjat den här inspelningen. Men det blir väl så när man har någon som i panelen som inte gör något annat än att knulla och spela in det på film. Men nu vill inte jag börja och prata om dig, Hasse Brontén. Det är ju inte du som är kvällens stjärna. Precis som vanligt när du kör stand-up, med andra ord. Hasse, om ni inte vet vem det är alltså han som sitter där och ser ut som George Clooney med en stroke. Puma, du ska inte skämmas för att ha varit med i filmer som Art of the Cum Fart 2. Det kunde ha varit värre. Babben har ju varit med i Nattbuss 807. Just det. Du är inte bara komiker. Du är också sångerska och författare. Och 2013 så släppte ju Babben en bok som hette Jag vägrar dö hungrig. Nej, förlåt. Jag vägrar dö nyfiken ska det vara. Så har blivit något... Glenn, är det inte egentligen lite konstigt att det är du som är med här och blir grillad när det är din son som gillar att sitta på spett? Nu över till kvällens stjärna. Jag tänker Karin da Silva. Ja, om den här roasten skulle handla om någon som driver hundcafé och spelar in podcast med fler programledare än lyssnare. Nej, det handlar naturligtvis om Frank Andersson. Hej, Frank. Frank Andersson, du är verkligen one of a kind. Vanliga människor, när de har en bemärkelsedag så brukar de bjuda in sina absolut närmsta vänner och sin familj. Inte du, du väljer att fira med ett gäng komiker och en tjej med mer silikon än hela Silicon Valley tillsammans. Men nu ska jag inte stå här och prata om din fru Jeanette. Alla pengar för den här kvällen går förresten oavkortat till att hålla Frank Andersson levande. Han är den enda i världen som behöver en defibrillator för att vakna på morgonen. De flesta andra brukar ha den för att överleva. Inte Frank, det ingår i hans morgonrutin. Familjen brukar samlas, ge honom två riktiga kyssar, sen brukar han slå upp ögonen. Sen behövs det bara en stjärngossestrut och ett kilo amfetamin, sen är Frank som vem som helst. Frank jobbar också som föreläsare. Sveriges absolut dyraste föreläsare. Inte för att han är speciellt bra, utan för att han alltid behöver ha med sig en tolk som försöker förklara vad Frank säger. Jag tycker för övrigt det är helt underbart att det är Frank Andersson och Glenn Hussein som är med i det här programmet. Jag lider med den här stackaren som ska texta det här programmet. Vad? 2006 så medverkade du också i Filip och Fredriks program En herrans liv och berättade då att du var med i 10 000 metersklubben. Jag vill bara poängtera det, Frank, att det gäller alltså inte om man sitter och runkar i flygsätet. Men jag ska inte bli rånglande här ikväll. Frank har uttryckligen bett mig om det, för dagens dubbel börjar tydligen om 5 minuter. Så att Puma vaknar till också, men det är inte en sån dubbel. Kära publik, det var roligt att vara här och jag vill verkligen tacka er, men framförallt naturligtvis vill jag tacka dig, Frank. Utan dig hade det här landet varit förbannat jävla mycket tråkigare. 60 år har vi fått ta del av ditt geni och din galenhet. Jag hoppas det blir 60 år till minst. Det har varit en ära att få vara här och roasta dig. Tack så hemskt mycket och grattis.